Okay. Okay. Lol. Zero. Ja, så en... What? Okej. Jag trodde det skulle rycka på inte här. Yeah, vi fick just. Okej. Vad är det värst? Jag vet inte vad det är värst. Det är lustigt i Fortress. Vi finner något annat här i ett land. Jag var så inte kan annat. Yeah. Challenge rewarding. Weapon challenge unlock attachment of camouflage for use in create a class. Pick your shots! Down 4. Just do it. Setting up. Game. Please, rycka nu. Please! Oh God. Slapping hands. Du kan inte bara rycka. Gay. Kan vi missa lite disconnect on nu? Istället för att skulle boja. That you just all die. Oh. Så... Yeah. Uploaded the boa personer Resident Evil VR. Yeah, giv det tvär nu först där. Ja, ta det mest till. Det tog jag inte plus ett du just nu. Så du just snackar vi det? Mm? Så du Ja. just snackar vi det? Jag har flott boa personer tältna. Really? Yeah. And you have not uploaded yet. No. Hur kan inte bara freaking rycka? No. Nej. Jag ska boja mig. Easy girl. Why it no work? I don't know. Maybe I don't know. Yeah. Yeah. Okej, nu ska jag sticka. You know what? Quit game. Ja, jag gör det samma för något, men jag tog alltid. Spoja mer. Blir evigt för att komma på innan grann. Spoja mer. Stupid. Setting up game, det tog han lite. Setting up game my ass.